Den då? Nej. Inte den heller? Den. Den. Kyss mig i arslen. Häng tillbaks den. Av mormor skulle jag fått den. Va? Av mormor skulle jag fått den. Jaha. Men det är den här jag har råd med, okej? Okay? Du, spring och hämta ett par sådana här till medan vi ändå är. Det är lika bra. Hörru. Nöjd. Det räcker. Du. Snoppan. Sluta. Aj. Märker det här på Östermalm. Men vad fan har du dåligt? Ja, men vad fan, kom igen nu. Mamma.